Jag hälsar just dig välkommen till kkrm.se. Det här inslaget görs i samarbete med WIP VIP, Emissious Productions, Kompani 56, Skylt och Dekor. Det sponsras av Blomsterkiosken, Stars and Stripes, Holmgrens Bil och Andreas VB. Kära tittare och lyssnare, Kåkon här tillbaka och jag står här med en av kvällens stora hjältar, nämligen Niklas Lihagen. Och Niklas, det här var ju en tid, en jämn match. Alltså det blir ju så här, handbjuden har inte åkt ner hit för att göra någon underhållning av det, utan de spelar ju taktiskt. Ja, det gör de. Jag tycker att de spelar jävligt smart faktiskt. Så jag tycker väl att det är de som gör oss lite dåliga och samtidigt som vi inte riktigt kommer upp i normal standard. Så att det man får säga att det var lite rån att vi fick 3 poäng. Det, så är det ju, men det är ingen som kommer ihåg om en vecka hur det såg ut idag. Liksom. Det var 3 poäng och vi har väl blivit rånade förut, så att, fick vi råna igen idag. Och du gör 1+1 faktiskt, men när jag satt och voice-tweetade uppe i VIP:en ut matchen så sa jag strax innan du gjorde 1:an att Lihagen har börjat fantastiskt idag. Och sen säger smack, kan du berätta lite om målet? Ja, det är väl Jimmy som får den uppe i blå, spelar ner den till Torell där och sen hittar han mig i slottet där, så var bara nypa till. Så det var skönt att få lite utdelning egentligen. Det var ett tag sedan jag gjorde mål, så att det var riktigt skönt för självförtroendet det. Men jag kan säga att du gör alltid ditt jobb i varje match. Vi tycker alltid du är bra. Ja, jo, det försöker man ju alltid göra. Liksom. Så det känns väl bra så. Jag känner väl att jag har en bra lägstanivå. Sen finns det väl mer att hämta utdelningsmässigt. Men så länge som vi vinner så då får man vara nöjd. Sen är det en fantastisk passning till Jimmy Andersson. 15 sekunder kvar avgörande matchen. Kan du berätta lite hur du tänkte där? Ja, nej, men jag kom ju ner i egen zon där i min vanliga båge där. Så fick jag en av Tom. Så då... Ja, jag fick ju bra fart där och sen så tappade jag ifrån mig lite, vilket lurade deras forward lite grann. Och sen så fick jag runda backen där och sen spela in den till Jimmy. Så att det var väl skönaste målet i år tycker jag nästan. Så att, ja, det var riktigt skönt för självförtroendet. 4 raka nu, Niklas. Mm. Vi behåller vår plats som serietvåa. Möter Oskarshamn på lördag. Vi ska ju njuta av denna seger, men om vi blickar framåt lite, är det tufft att ladda av? Alltså det är ju... Idag tyckte jag väl att vi inte riktigt klarade av att ladda om, att vi inte var riktigt liksom ödmjuka och var där från starten, fast vi pratade om det liksom. Så att det är ju tajt med matcher, men vi har allt att vinna där i Oskarshamn. Där har väl KK alltid haft lite svårt, men kan vi göra det lite smart, mer som vi spelar sist mot Södertälje, så tror jag att vi har bra chans. Och det kan vi ha som extra tändrättskott så att vi har haft. Ja, men precis. Absolut. Det har vi ju tagit en del skalper förut mot lag som de har haft svårt för innan. Då. Så att det men, känns som att jag har allt att vinna det. Stort grattis, Niklas. Tack för det. Tittare och lyssnare. KK är tillbaka och jag står här med 2 av kvällens stora hjältar, nämligen Patrik Galbraith och Jim Andersson. Jag börjar med dig, Patrik. Fantastiskt matchmålet igen. Måste ändå känna lite press för att komma in efter 10 minuter. Mycket bra match när han fick stå senast. Eller bara spåra det här i er två? Nej, det känner jag inte. Jag vet vad de menar, men jag hade inte den känslan. Jag hade spelat några matcher för innan och fått några vinster. Så Timo går in, det är bara kul. Det tycker jag om. Jag vill ha han gör det bra och sen får jag gå in och göra mitt eget jobb. Jag känner ingen vidare press som så. Det är ju en match där du har mycket att göra. Anbjudna skjuter mycket, de skapar många chanser också. Men gillar du det för att det blir så? Jag tycker det är roligt att spela mot lag som Antuna, Asplöven, Vita Hästen. Som är lite luriga och bra anfallsspel. Sen att det studsar mitt håll, det är ju visst kul, men så kan det inte vara varenda gång. Sen blev man lite orolig i tredje perioden. När du får pucken i pannan. Och sen Det var andra. Man blir lite orolig där. Och du går i backen. Såg det värre ut än vad det var? Nej, jag vet inte. Det var en kort sekund att man svartnade lite, men efter det då känner man ingenting. Härligt. Det märks också på målvaktsspelet. Och det är härligt att veta att man kan känna sig så trygg. Och det måste väl kännas skönt också som utspelare. Jätteskönt. Det är precis det man vill ha. Jag måste säga, Jimmy. Vi har ju inte våran bästa match i serien idag eller någonting. Almtuna spelar visserligen väldigt taktiskt. De åker inte ner här för att underhålla, utan de åker ner här för att ta 3 poäng. Men det så länge ut som att det här skulle gå mot Sadden i slutet.
och sen händer något magiskt med 15 sekunder kvar. Kan du berätta? Nej, men Lihagen gör ju egentligen helt på egen hand och går förbi egentligen varenda spelare på kanten, och den här gången var jag lycklig att få stå på rätt ställe och raka in den. All heder till honom, han gör det helt fantastiskt bra. Ja, absolut, det är inte heller fel. Alla mål som går in får räknas som bra avslut, men återigen, det är all heder till Lia. Jag frågar er båda två, när man gör 2-1 och det är 15 sekunder kvar, det måste ju bli en sån jävla känsla i kroppen som man vill ta hela arenan i famnen. För alla spelare måste ju känna så. Men det är ju bra fortfarande. När det avgörs så sent så här eller i sudden, då adrenalinen den sitter kvar i kroppen ganska länge. Och nu kan vi en gång för alla slå fast att vi har gett alla experterna ordentliga knäppar på näsan. Karlskrona behåller sin andra plats i serien. Absolut. Sen ska man ju veta att det är halvvägs idag, så att det gäller ju verkligen inte att slå sig över bröstet, utan det är träning morgon bitti igen, och jag menar, vårt jobb ändras inte bara för att det går bättre. Men vi suger på den här karamellen ikväll och så börjar vi ladda imorgon. Så nu hoppas vi att vi kan vara på tårna på lördag mot Oskarshamn. Man förstår att det går inte att vara exakt lika mycket på tårna i varje match på en sån här lång serie. Det kan ju inget lag vara. Ja, men det är väl det man strävar efter. Ja, borta mot Oskarshamn, det är ju alltid en rolig match. Ja, så precis. Då gäller det liksom att vara med. Ja, och det kan väl vara en extra tändvätska att vi brukar ha lite svårt för dem där. Ja, absolut. Det är bra timing vi har dem nu, tror jag. Ja, precis. Återigen, tack Abba, båda två. Tack själv. För strålande match. Tack. Tack.